Varmt välkomna till dagens seminarium om socioekonomisk utanförskap i skuggan av pandemin. Jag heter Per Lövgren. Jag arbetar som hållbarhetschef på Torrens och är dagens moderator. Vår tilltänkta moderator Björn Hellström, som är adjungerad professor och docent vid KTH Arkitektskolan, är dessvärre sjuk idag och kan därför inte närvara, så jag kommer ta hans plats idag. Och dessvärre gäller det även en av våra presentatörer, Nicole Buskén, har också tyvärr blivit sjuk då. Så vi kommer förmodligen korta ner seminariet lite idag, men vi kör på enligt planen då. Dagens seminarium anordnas av Samhällsbyggarna. Samhällsbyggarna är en förening för alla som utvecklar, bygger och förvaltar vårt framtida samhälle. Och vi är en rikstäckande nätverk med lokal förankring och vi driver frågor inom specifika ämnesområden inom samhällsbyggande just då. Dagens seminarium anordnas då av en av de sektioner vi har inom Samhällsbyggarna som heter hållbar utveckling. Och det vi vill uppnå med vårt arbete är att vara en röst som lyfter upp fakta och delar erfarenheter och bidrar till att höja kunskapen och belysa ämnen ur ett multidisciplinärt och holistiskt perspektiv. Och att syftet är att öka samhällsbyggnadssektorns omställningstakt till en mer hållbar utveckling då. Lite praktiska saker här då. Vi kommer hålla på här till klockan 10, men som sagt, i och med att Nicole nu inte kommer kunna vara med, så kommer vi förmodligen bli lite kortare. Seminariet kommer också spelas in, så alla känner till det, så att man kan se det här i efterhand. Och när det gäller frågor så vill vi gärna att ni ställer frågor. Vi kommer dock inte kunna ställa frågor muntligt idag, utan använd chatten som ni ser längst ner här i Zoom och skriv in era frågor under seminariets gång, så kommer vi försöka samla upp det här och besvara dem i slutet på seminariet. Vi kommer göra så att vi kommer ha nu våra presentationer här i början och sen så kommer det följas av en liten paneldiskussion och frågor helt enkelt då. Så är upplägget då. Ja, med det sagt då, så hållbart samhällsbyggande handlar ju i grunden om tron på att vi människor kan skapa ett bättre tillvaro tillsammans, och att vi gör det på naturens villkor och med hänsyn till människors grundläggande behov och rättigheter. Och det handlar främst om att sätta människan och hennes behov och upplevelse och drömmar i första rummet. Det är det kärnan för vad vi vill åstadkomma med vårt samhällsbyggande. Och coronakrisen som vi nu har genomlevt och fortfarande faktiskt genomlevt till mångt och mycket har ju satt extra ljus på samhällets ojämlikheter och bristen på personens rättigheter utifrån var man bor. Redan innan krisen så påverkade segregation och ojämlika livsvillkor till exempel folkhälsan utifrån var vi bor, lever och arbetar. Och det är det här vi vill belysa lite här under det här seminariet då. Så vi kommer idag att belysa hur människor lever som lever i socioekonomiskt utanförskap drabbas hårt under pandemin. Vi kommer också titta på hur allmännyttan Göteborg arbetar för att lyfta områden bort från polisens lista över utsatta områden, som är då ett exempel på hur det aktiva arbete som görs för att försöka bryta det här utanförskapet. Och vi hade också tänkt då att prata om sociala obligationer, men det är tyvärr då uteblir då, så det blir de här två första punkterna. Så med det sagt då, så tänker jag att vi kör igång med den första presentatören här. Och lite inledning då, så coronapandemin har ju särskilt drabbat människor i särskilt utsatta situationer och boende i socioekonomiskt utsatta områden. Och Röda Korset presenterar sin senaste rapport Lokal kraft i krisen. Vilken roll lokalt engagemang och samverkan mellan olika sektorer har spelat för krishanteringen lokalt runt om i Sverige. Så vi ska nu få höra Johan Knigge, chef för nationella avdelningen på Svenska Röda Korset, berätta mer om just det här. Så välkommen Johan, kör. Nej, men stort tack för att Svenska Röda Korset får
vara med i detta sammanhang. Jättespännande för oss. Johan Knigge heter jag och ansvarar då för den verksamheten som Svenska Röda Korset bedriver i Sverige. Vi är ju en del av den internationella Röda Kors och Röda Halvmånerörelsen. Finns i nästan alla världens länder och det hänger ihop med Genèvekonventionerna. Högaktuella i dessa dagar kopplade till det som händer i Ukraina. Och vår modell är helt enkelt att oavsett var i världen vi befinner oss så gör vi det i kraft av lokal frivillighet. I Sverige så gör vi det tack vare de ungefär 26 000 frivilliga som vi har i nästan alla svenska kommuner. Och det är ju det som är den styrkan vi har när krisen slår till. Vi finns på plats, men vi har också god lokal kännedom. Och det gjorde också att vi under pandemin här kunde släppa faktiskt två rapporter. Så redan hösten 2020 så släppte vi den första då som hette Människan i krisen. Där vi kunde uppmärksamma hur svensk krisberedskapssystem inte tar tillräckligt in de sociala dimensionerna. Alltså möjligheten att förhålla sig till de rekommendationerna som kom. Och då lärde vi oss ju allihopa hur hårt krisen slog specifikt mot personer i socioekonomiskt utsatta områden. Jag kommer också lite grann gå in på vad det berodde på. Och då kunde vi sen här nu i hösten 2021 släppa en rapport. För vi var väldigt angelägna om att visa på den kraften som finns i dessa lokalsamhälle. Och hur specifikt samverkan då har under den här tiden stärkts. Och hur det har gjort att man har kunnat på olika sätt då möta de utmaningarna. Akut under pandemin men också i efterdyningarna. Precis som Per var inne på så är ju konsekvenserna av pandemin. Det är ju det som vi kommer behöva att hantera nu. Och jag är väldigt glad att vi får de här tillfällena. För det är klart att vi som organisation ju i allra högsta grad också är upptagna av det som sker i Ukraina. Både på plats i grannländerna och med de konsekvenserna som det kommer betyda för Sverige. Men vi tycker det är otroligt viktigt att man i dessa tider inte släpper det som är utmaningar på lång sikt bortom det. För det här hänger ihop och det är viktigt att man kan ha två saker i huvudet samtidigt. Så för oss är det här extremt angelägna frågor som vi kommer att ha stort fokus på framöver. Rapporten Lokal kraft i krisen bygger då på våra lokala erfarenheter och vi jobbar på ett områdesbaserat sätt, det vill säga i partnerskap då med lokala aktörer. Våra lokala frivilliga ihop med i samverkan med både näringsliv, ytterligare civilsamhället och det offentliga. Och det är de berättelserna därifrån som vi då har lyft i en rapport. Och rapporten bygger då på de områdena som Svenska Röda Korset är verksam in. Och idag är vi verksamma med det som är vårt program då, som vi bedriver i socioekonomiskt utsatta områden som heter Socialt hållbara städer i 30 då socioekonomiskt utsatta bostadsområden. Väldigt förenklat kan man säga att det bygger på tre pelare. Programmet, det vill säga långsiktighet. Det är väldigt viktigt att man är långsiktig i de här frågorna. Det här är ingenting som går att lösa eller där man kan möta behov på kort sikt. Det finns också en otrolig trötthet kring just projektifiering, alltså korta insatser. Det andra är väldigt viktigt att vi gör det med lokal frivillighet, alltså lokal förankring. Det är de boendena som är med och identifierar behoven och sen också en del av lösningen. Och jätteviktigt för oss, alltid i samverkan. Alltså vi gör väldigt lite själva, utan det är alltid armkrok med lokalsamhället, näringslivet, det offentliga och det övriga civilsamhället. Vi som organisation har alltid ingången krisberedskap och respons, men det är också hälsofrämjande, trygghetsfrämjande och så är det skydd och rättigheter. Och då kan man undra lite grann hur en organisation som har kris och katastrof högst upp på listan engagerar sig i den här typen av sociala verksamheter. Och det handlar helt enkelt om resiliensbyggande. Det man inte vet om innan en kris, den samverkan man inte har innan en kris, den kan man inte etablera under en kris. Så därför är det för oss otroligt viktigt att vi är där innan krisen, vi är där under krisen och vi är där efter krisen. Så därför är det för oss väldigt naturligt att som den organisationen som vi är med kris och katastrof i ryggmärgen att bedriva den här typen av verksamhet. Ja.
Det blev ju väldigt tydligt att just människor som bor i socioekonomiskt utsatta områden drabbades väldigt hårt. Pandemin drabbade alla, men den drabbade inte lika. Och här fanns ju i början en uppfattning av att vissa kulturella betingelser eller språkförbistningar var kanske framförallt det som gjorde att vissa människor drabbades hårt. Men det blev ju väldigt snabbt, och inte bara i Sverige utan internationellt, otroligt tydligt att den enskilt största faktorn för att dö i covid-19, det var inkomst. Och det finns flera svenska rapporter och studier kring det. Region Stockholm visade redan i april 2020 på att de underliggande faktorerna för detta var primärt inkomst. Och då handlar det helt enkelt om att om man då har låg inkomst så bor man företrädesvis trångbort. Och då är det svårt att förhålla sig till att hålla avstånd. Man jobbar i servicestyrken som inte stängdes ner. Och man behöver använda kollektivtrafiken för att ta sig till jobbet. Så det var det som primärt gjorde att man hade svårt att förhålla sig till de riktlinjer som kom från svenska samhället för att då bemöta den här krisen. Det var helt enkelt inte anpassat för ett stort antal personer i vårt samhälle. Men det fanns också en enormt stor handlingskraft i dessa områden. För så är det ju, att det är oftast lokalt man är bäst på att möta de lokala utmaningarna. Och den långsiktiga samverkan över tid, lokala aktörer har lärt till att vi har haft en tid där vi har kommit mycket närmare varandra, lärt känna varandra bättre, våra styrkor, kompetenser som har möjliggjort lokala insatser. Och det är de som jag här nu kommer att dyka lite närmare in på utifrån de här olika lokala områdena som vi varit verksamma inom. Så jag tänker att vi börjar i Malmö. Malmö är en stad som vi har varit verksamma i väldigt, väldigt länge. Och specifikt i Lindängen så har vi varit verksamma. I Malmö är en stad där ungefär 30% av invånarna bor i ett område som har socioekonomiskt utsatta områden. Lindängen är ett av dessa. Och Röda Korset har jobbat i Lindängen sedan 2011, så en ganska lång tid, med en rad olika verksamheter. Sociala verksamheter, språkcafé, läxhjälp. Men vi har då genom åren anpassat vår verksamhet allt mer utifrån programmet och socialt arbetsstöd, som i hög utsträckning, som jag nämnde i början, bygger då på samverkan. Vi har till exempel ett samarbete här med Malmö universitet i ett forskningsprojekt, Jämlik hälsa, där vi har hälsofrämjare som är anställda idag hos Röda Korset, lokalt anställda. Och uppgiften där har ju varit att tillsammans med de boende identifiera då hälsofrämjande insatser. Och det har varit allt från kost, tandhälsa hos barn, kvinnors hälsa och så vidare. Under pandemin då specifikt så identifierade vi tidigt då behovet av informationsinsatser kopplat till smittspridning och vaccination i samverkan med lokala aktörer. Vi har också haft ett samarbete som jag gärna kanske i panelen eller senare berättar kring med stiftelsen Momentum, som är lokala fastighetsbolag, både kommunala och privata, som vi har kunnat då leda fritidsaktiviteter och också gemensamt säkerställa sommarjobb för unga. Vi drabbades precis som alla andra i att vi fick ställa om verksamhet. Det ni ser på bilden här är Fadel, som är Röda Korsets frivillig, och Rädda Barnens Mina, som bakar risbollar, filmar, la upp digitalt. Alltså, precis som alla andra så ställde vi om digitalt, och det var också digital träning som vi kunde erbjuda i området. Vi hade under hösten och vintern sedan 2020 en särskild satsning riktad till barnfamiljer, där vi kunde dela ut påsar till barnfamiljer, både med information om covid-19 men också med pysselspel, te och choklad. Så lokal informationsspridning var väldigt, väldigt viktigt just i början i pandemin. Och här är ett exempel då från Lindängen. Ett annat område i Malmö där vi är aktiva är Sofielund, där vi har bedrivit verksamhet sedan 2010. Och 2018 gjorde vi då en behovsundersökning ihop med de boenden och lokala aktörer. Och en av de slutsatserna som kom fram i den undersökningen, det var avsaknaden av öppna mötesplatser. Alltså fysiska och öppna mötesplatser är otroligt viktiga för att kunna bedriva verksamhet långsiktigt. Att ha en plats där man kan samlas.
Och när pandemin bröt ut så var det också det lokala föreningsnätverket som vi är med och driver i Sofielund, där vi är ett stort antal civilsamhällesorganisationer som samordnar sig, som blev viktigt. Det kunde vi också ställa om digitalt och hade regelbundna möten med över 50 deltagare, där vi kunde utbyta just information kring behoven och insatserna som olika aktörer gjorde, och på det sättet koordinera verksamheten i Sofielund. Den fysiska mötesplatsen kunde vi tyvärr inte öppna då, så som var tänkt. Vi hade nämligen tänkt göra i mars 2020. Men vi kunde öppna den sen i september 2021, och också då när smittspridningen var låg, ha en lokal gatufest där många aktörer var med och medverkade. Och det här har varit viktigt sen dess, att ha just den här mötesplatsen tillgänglig för civilsamhället, för olika aktörer att kunna verka inom i Sofielund. Då tar vi ett exempel från Södertälje. I Södertälje var ett av de i ett av områden där vi också har varit verksam sedan lång tid tillbaka. Och Södertälje är också en stad där många personer, nästan 28%, bor i områden. Och det här statistiken kommer då från Delmos segregationsbarometer, så det är inte våra egna siffror som jag hänvisar till här. Det är tre områden som tillhör då den här områdestypen 1 med stor socioekonomiska utmaningar. I Södertälje var ett av de områden där det väldigt snabbt blev tydligt hårt pandemin slog ekonomiskt. Redan sommaren 2020 så var det många som blev av med sina jobb. Och det blev allt svårare för många barnfamiljer framförallt att överhuvudtaget få ihop mat för dagen. Så då kunde vi, tack vare ett samarbete med lokala ICA-handlaren, organisera matkasseutdelning till barnfamiljer. Och det som var spännande här var, och det känner vi igen från internationella sammanhang, att många av de frivilliga som var med och packade de här matkassorna och var del av den här frivilliginsatsen rekryterades i allt större utsträckning av de som också tog emot hjälpen. Alltså att det är viktigt att tänka in att väldigt många av dem som är i behov av hjälp är också i allra högsta grad kapabla att ge hjälp, och att det är viktigt att känna sig delaktig i det, och ofta väldigt duktiga på att identifiera de behoven, alltså kanske till och med vara inte bara viktiga utan de som sedan också kan forma och utforma insatsen, och att man har med det tidigt att många av dem som tar emot hjälp är i högsta grad kapabla att ge hjälp. Och det tillsammans gjorde att vi kunde dela ut 2700 matkasser och nådde över 8000 personer här under 2020, så en väldigt fin insats i Södertälje. Till Umeå. Umeå är en kommun där Svenska Korset har varit verksam i nästan över 100 år. Även Umeå är ett område, om än i lite mindre utsträckning, men ungefär 7% av befolkningen bor i två av de områdena som är klassade som områden med socioekonomisk utsatthet. Så här har vi ett exempel från Ålidhem. I Umeå så har vi, precis som på alla andra platser, också som ett arbetssätt att i hög utsträckning samverka med lokala aktörer. Och det har vi gjort i många år. Vi har haft ihop med Umeå kommun också ett så kallat IOP, idéburet offentligt partnerskap. Det är en avtalsform där civilsamhället ihop med det offentliga kan samverka och finansiera sociala insatser, där man ihop identifierar problemen och ihop utformar lösningarna. Och vi är ju väldigt upptagna av att, som den organisationen vi är, att vara en stark bidragande aktör när det kommer kring att medverka i lokala nätverk. Och det handlar ju om att både stödja informationsutbyte, dialogen, men också påverkansarbetet. Alltså lyfta det som olika aktörer ser. Vi har ju en förmåga och en kraft att kunna göra det på lokal, regional men också nationell nivå. Och då möjliggöra att fler röster hörs, fler aktörer får tillgång till att påverka de strukturerna som man upplever begränsar en i vardagen.
Och vi är också upptagna att kunna stötta mindre organisationer, lokala föreningar, både i konkret verksamhet, tillgängliggöra våra lokaler till fler aktörer. Men som i Umeå kunde vi väldigt kraftfullt också då tillsammans med de mindre lokala aktörerna kontakta beslutsfattare, söka finansiellt stöd och på det sättet stötta den lokala verksamheten. Röda Korset i Umeå är också en remissinstans för kommunen, alltså där vi på regelbunden basis kan lyfta det vi ser i den lokala kontexten. Ett exempel från Linköping. I Linköping har den lokala Röda Korsförening under många år varit verksamma i de centrala delarna av Linköping. Men sedan 2010 bedriver man verksamhet i Berga, som är då ett av de områdena med socioekonomiska utmaningar. Där vi har både läxhjälp och cykelskola, träna svenska. Ganska klassisk Röda Korsverksamhet. Men 2014 så öppnade man också en second hand butik i Skäggtorp då, som är ett av de områdena, så det är inte fel med socioekonomiska utmaningar. Och tog då faktiskt den lokala föreningen tog då faktiskt beslutet att lägga ner sin centrala verksamhet och fullt ut fokusera på Berga och Skäggtorp, eftersom man hade identifierat att det var där de behoven var som störst. Så att idag så är man väldigt aktiv i de här två områdena. Och även där i Berga så har vi, sitter vi ett samverkansråd med över 30 aktörer som samverkar tillsammans. Näringsidkare och andra representanter från civilsamhället, men också representanter för de kommunala verksamheterna. Så sitter vi i styrgruppen då för det arbetet. Även i Linköping så var informationsinsatserna viktiga initialt och i staten. Men också att hålla öppet var väldigt viktigt. Och det var någonting som vi bestämde oss väldigt tidigt, att när övriga samhället stängde ner så valde vi att på väldigt många platser hålla öppet. Och det berodde också helt enkelt på att vi kunde identifiera att, så att säga, tanken med att stänga ner verksamhet var ju att sen människor skulle gå hem och isolera sig. Och eftersom en så stort antal personer inte kunde isolera sig själva utan hade miljöer där man bodde trångbort eller inte hade möjlighet överhuvudtaget till tak över huvudet, så bestämde vi oss tidigt för att Röda Korset håller öppet även under pandemin, och då såklart under former som vi kände att vi kunde ta ansvar för. Och det fanns ett stort behov av det. Många som sökte sig till våra mötesplatser för att få stöd med praktiska saker, men också med att få samtala, psykosocialt stöd. Och så ett exempel också från Skellefteå. Röda Korset i Skellefteå bedriver också social verksamhet sedan många år. Driver en second hand butik och mötesplatser, också stark i krisberedskapen, första hjälpen. Mycket omfattande verksamhet också för äldre. Men här också sedan flera år tillbaka då engagerade i de områdena i Skellefteå som har stor socioekonomisk utsatthet. Här på bilden ser ni Alexandra som är då vår verksamhetschef i Röda Korset i Skellefteå. I Skellefteå så var det också tidigt att vi kände att det var viktigt att verkligen göra en kartläggning av utmaningarna i spåren av pandemin. Och det vi också kunde tidigt visa på, problemet var ju inte pandemin som Alexander här säger, utan det är segregationen och de ojämlika villkoren som var framförallt det som var utmaningen även i Skellefteå. Och då kunde vi med hjälp av den rapporten visa det för politiken, tjänstpersoner i kommunen, och ha en dialog kring livsvillkoren för människor i utsatthet. För det är ju en styrka av civilsamhället och då också för oss i Svenska Röda Korset. Tack vare att våra frivilliga är lokala själva, kan de lokala förutsättningarna, så ser vi väldigt tidigt hur olika händelser drabbar lokalt och kan lyfta det då till beslutsfattare på lokal och nationell nivå. Det här var ett jättefint exempel hur vi kunde då i Skellefteå kommun påvisa vad pandemin betydde i områden som präglas av socioekonomisk utsatthet. Göteborg.
Göteborg är ju också en stad, 20% nästan, som bor i något av de 30 områden i kommunen som har då socioekonomiska utmaningar. Vi har i Göteborg varit aktiva framförallt i Tynnered under många år. Bedriver en mötesplats där boende ska få utrymme för förutsättning för att träffas, organisera aktiviteter och tillsammans då med andra aktörer driva förändringsarbete i området. Och där har vi haft också en avsiktsförklaring ihop med stadsdelen i Västra Göteborg, alltså ett nära samarbete med kommunen. Och då har vi en verksamhetsutvecklare som jobbar tillsammans med de lokala frivilliga, men också i nära samverkan då med övriga civilsamhället, bland annat Önnereds handbollsklubb och Tynnereds kyrkan och andra lokala aktörer. Och även här var det ju tidigt viktigt att ha, så att säga, mötesplatser, och det, när det var begränsade möjligheter att ha dem inomhus, så var vi här snabba med att då samlas utomhus. Här ser ni det som sedan blev kvartersfikat utomhus ihop med Tynnereds kyrka och Stena fastigheter för att bryta isolering, skapa trygghet i det offentliga rummet. Och det var också någonting som sedan kvarstod efter pandemin och är igång. Här också finns det ett nätverk, då ett starkt nätverk för socialt hållbarhet i Tynnered som består av olika lokala aktörer. Och det fanns även innan krisen, så det här är ändå viktigt att det nätverket som vi hade och som hade etablerats lokalt innan krisen, det var också det man kunde falla tillbaka på under krisen och som nu i allra högsta grad är relevant efter pandemin. Vi har i den rapporten som vi har släppt ett antal rekommendationer som vi har då med oss, och de bygger då väldigt mycket, såklart riktar sig väldigt mycket till den lokala nivån, kommunen, regionen, länsstyrelsen, men också till övriga civilsamhället, alltså både till oss och till våra civilsamhällskollegor, vad vi kan göra bättre. Och rekommendationerna här bygger också då på före krisen, under krisen och efter krisen, eftersom det är vår ingång. Jag har varit inne på det. Det som kommuner behöver stärka, organiserat samverkan med lokala civilsamhällsaktörer och näringslivet. Alltså de relationerna, det man bygger upp innan kriserna, den samverkan man har innan kriserna, det är det som både gör att man sen under krisen kan agera gemensamt, men också att man gemensamt vet vilken utsatthet som finns i respektive område. Det är väldigt viktigt för de offentliga aktörerna att få en bättre insyn i och ha en bättre dialog och kommunikation med människor som befinner sig i utsatta livssituationer. Och där har såklart civilsamhället en alldeles särskild roll att spela. Det är civilsamhället som i hög utsträckning är i kontakt med människor, där människor som befinner sig i utsatta livssituationer är en del av civilsamhället. Och därför har ju vi här en alldeles särskild kunskap och kan vara en brygga här mellan det offentliga och personer som befinner sig i utsatta livssituationer. Här tror vi att vi kan bidra med mer, och att det offentliga har där finns en styrka i att hitta kontaktvägar. Under krisen, ja, det var det vi kunde uppmärksamma med rapporten då Människan i krisen, att svensk krisberedskapssystem behöver i mycket högre utsträckning ta till sig den sociala dimensionen. Och det är vi väldigt glada för, att vi har fått ganska stor genomslagskraft med den här rapporten. Så nu när man ser över, så att säga, totalförsvarets inriktning, så är vår rapport en referens i det. Alltså att svensk krisberedskapssystem måste i högre utsträckning ta in de sociala dimensionerna. Det var alldeles uppenbart under pandemin att olika människors förutsättningar att kunna agera på en kris fanns det för lite av i svensk krisberedskapssystem. Att man under krisen också löpande gör behovsanalyser. Alltså att man löpande tittar vilka människor befinner sig i särskilt utsatthet. Vilka personer är det som faller mellan stolarna? Så att man kan anpassa krisinsatsen allt eftersom. Och det har vi ju lång erfarenhet av, olika kriser och katastrofer i internationell kontext, men även i svensk kontext. Hur viktigt det är att man under pågående kriser utvärderar krisens karaktär, och specifikt vilka är det då som drabbas särskilt hårt.
Och det som vi ju hade lite som exempel här från Södertälje, det vill säga att man inte glömmer bort att väldigt många av de personerna som drabbas av krisen är också de som väldigt många gånger sitter på lösningen. Och att det är viktigt att man själv känner också egen makt över sin situation. Alltså att inkludera utsatta människor, människor som drabbas av kriser. Och att aktivt säkerställa att personernas kunskap tas in, men också säkerställa att personerna blir en del av att bemöta krisen. Och myndigheter och kommuner behöver säkerställa att det finns tillgång till korrekt och relevant information som det som berörs kan förstå och ta till sig. Hälsofrämjande insatser för särskilt utsatta grupper är särskilt viktigt, mötesplatser. Alltså det har ju verkligen varit tydligt för oss hur viktigt det är med mötesplatser. Och det kanske är särskilt intressant också här i det här sammanhanget, så att man tidigt också i stadsplanering och i nybyggen tänker in möjligheten för mötesplatser för det lokala samhället. Och mötesplatser också som det lokala samhället har en viss makt över, så att säga. För att nu var det ju väldigt många gånger som väldigt mycket stängdes ner. Och där man på många håll hade identifierat stort behov att faktiskt hålla öppet. Och att det finns lokala möjligheter till öppna fysiska mötesplatser vid kriser är väldigt viktigt. MSB samarbetar med kommunerna bör tydliggöra att det kommunala ansvar för planering och det analys som genomförs inom krisberedskapsarbetet ska inbegripa alla människor som befinner sig i en kommun, oavsett deras legala status. Och det är ju alla kommuner gör sina risk- och sårbarhetsanalyser. Och där tror jag också att vi som Svenska Röda Korset, men övrigt civilsamhället, är en viktig del i att just lyfta och föra in människor som annars inte finns med på kommunens radar, som faller utanför skyddsnätet, deras specifika behov och ta hänsyn till det. Efter krisen, ja, det är att jobba förebyggande med hälsofrämjande verksamheter, och det kommer ju såklart bli en konsekvens av pandemin och hur olika den har slått, så kommer vi ha en väldigt olika utveckling kring hur hälsoklyftorna kommer att öka och hur olika de kommer att slå. De fanns redan innan pandemi, men de kommer, eller riskerar i alla fall nu, att öka och förstärkas. Så här är det särskilt viktigt, och där har vi ett särskilt projekt igång faktiskt med jättespännande med Clown utan gränser, som vi precis har fått finansiering från Postkortlotteriet, där vi i 15 kommuner kommer ha särskilda insatser tillsammans med Clown utan gränser just för att möta hälsoklyftor, hälsofrämjande insatser med boende lokalt. Och här igen då, tillgång till lokala mötesplatser där flera olika grupper kan träffas och delta i hälsofrämjande aktiviteter behöver förbättras. Alltså hur kan vi gemensamt verka för både kommunala fastighetsbolag och vi i civilsamhället att vi har ett högre antal lokala mötesplatser där vi gemensamt kan bedriva verksamhet. Och här har vi risk- och sårbarhetsanalyserna igen då. Förändra behov hos befolkningen efter en kris bör inkluderas och tydliggöras i kommunernas och regionernas, länsstyrelsernas ordinarie risk- och sårbarhetsanalyser. Alltså återigen att vi pekar på hur viktigt det är att ta in då den sociala dimensionen i krisarbetet inför kommande kriser, så att man verkligen ser till nu att man lär sig av den pandemin som har varit. Väldigt mycket av det kommer att vara relevant oavsett vilken typ av kris det är som slår till. Bra, då var jag klar för nu. Och se om jag lyckas sluta dela skärmen då. Men det kanske var enklare än att dela, vi ska se. Så. Jättetack Johan, superintressant. Vi kommer tillbaka till dig här lite senare för lite diskussioner kring dina frågeställningar och det som du har presenterat. Nu går vi vidare till nästa punkt. Med raka ryggar och varma hjärtan ska framtidskoncernens allmännyttiga bostadsbolag ta områden bort från utanförskap. Och fokus kommer då är tänkt att ligga på närvaro och trygghet. Den här strategin som går under namnet superförvaltning innefattar en rad faktorer som mäts och följs upp utifrån forskningsbaserad metodik. Nu ska vi få höra Johanna Frode som är utvecklingsledare på Familjebostäder och Johan Wahlgren som jobbar på Turens presentera sina insatser som inriktar på hur allmännyttan i Göteborg ska lyfta områden bort från polisens lista över utsatta områden. Varmt välkomna Johan och Johanna. Tack så mycket.
Kul att vara här och kul att få prata om den här strategin som framtidskoncernen just nu arbetar utifrån. Jag heter då Johanna Frode och jobbar då som utvecklingsledare i Bergsjön på Familjebostäder. Och Familjebostäder är ett allmännyttigt kommunalt bostadsbolag som ingår då i framtidskoncernen. Och tillsammans med tre andra förvaltande bolag. Vi har Poseidon, Bostadsbolaget och Gårdstensbostäder. I koncernen så har vi även ett trygghetsbolag, vi har ett torgbolag och vi har två byggande bolag. Och det är cirka en fjärdedel av Göteborgs invånare som bor i våra bostäder. Och Familjebostäder har cirka 19 000 lägenheter runt om i hela Göteborg och är uppdelade på fyra olika distrikt, varav två stycken av dem är utvecklingsdistrikt. Och då är det Tynnered och Bergsjön. Bergsjön ligger i nordöstra Göteborg och är som sagt ett särskilt utsatt område. I Göteborg så har vi just nu fem stycken och både Tynnered och Gårdsten har förflyttats neråt åt listan. Så att vi har positiva exempel att ta efter. Och 2020 så fick Framtidskoncernen i uppdrag av kommunfullmäktige att till 2025 så ska vi inte ha några särskilt utsatta områden kvar på den här listan. Vilket är ett stort och tufft mål att nå. Men Framtidskoncernen tog sig an den här utmaningen och tog fram två stycken strategier som då heter superförvaltning och framtidens stadsdelsutveckling. Nu kan du byta. Tack. Vad innebär detta mer då konkret? Jo, superförvaltning är riktad mot en förvaltning som ska vara trygg. Den ska vara hållbar och vi ska jobba med service. Vi ska se till så boende i våra områden har den här tryggheten att faktiskt kunna gå till butiker och köpa en mjölk vilken tid på dygnet. Att man ska känna att man är en del av den utvecklingen som faktiskt sker i området. Och det här ska vi då som sagt göra med raka ryggar och varma hjärtan. Det finns åtta olika mål som är kopplade till strategin och vi har bland annat då trygghetssäkra fastigheter som vi ska arbeta med. Vilket innebär att vi ska se till så att fastigheterna har bra belysning, bra lås, trygghetssäkrade dörrar. Så vi ska helt enkelt inventera och göra fysiska åtgärder till hur vi kan fysiskt då förbättra tryggheten. Vi ska ha lokal närvaro 7 dagar i veckan. Även då på helgen ska vi se till så att vi har personal som finns på plats och träffar våra hyresgäster. Vi ska ha trygghetsdialoger där vi pratar och skapar just dialog med hyresgäster och kan lokalisera vilka insatser som behöver göras och var de behöver göras för att vi faktiskt kan öka tryggheten helt enkelt. Vi har trygghetsvärdar i våra områden. Och de ska finnas på plats 365 dagar om året. Och kommer vara som en resurs där vi framförallt satsar på att stärka relationsskapande arbete. Vi ska också jobba med nolltolerans mot kriminell verksamhet. Och för oss som fastighetsbolag så handlar det framförallt om att vi behöver säga ifrån när saker inte står rätt till. Och vi behöver sätta gränser, tydlighet. Vi ska jobba med riktiga hyresförhållanden i alla våra lägenheter. Så att vi ska se till så att människor inte bor olovlig i andra hand. Utan vi behöver ha kontroll på vilka som bor i våra fastigheter. Och vi ska jobba med broken windows-teorin. Som innebär att vi ska se till så att skadegörelse och klotter försvinner inom 24 timmar. Och den slutliga punkten i superförvaltning handlar om att vi behöver jobba med sophantering utan nedskräpning. Och de går ju väldigt mycket hand i hand. Där vi vet att klotter föder klotter och sopor föder sopor. Och också påverkar tryggheten väldigt mycket.
Och exempel för hur vi jobbar med sophantering utan nedskräpning kommer Johan berätta om alldeles strax efter mig här. Så här var superförvaltningen. Och sen har vi kompletterande till den här strategin även då lagt till framtidens stadsdelsutveckling. Och den sträcker sig till 2030. För vi vet att vi behöver stärka de sociala insatserna. Och det tar tid att göra den här socioekonomiska förflyttningen som vi behöver göra för att göra den här förändringen i våra utsatta områden. Och det behöver vi göra genom att skapa den här framtidstron hos de boende. Och det behöver vi göra med innovation och mod, där vi vågar testa nya saker. Och där vi tillsammans med andra aktörer och med de boende i området kan se vilka insatser som vi behöver satsa på. Vi behöver också då jobba med att investera och bygga mycket nytt. Vi behöver jobba med nyproduktion och renoveringar. Och det lägger vi väldigt mycket kraft på i våra utsatta områden. Vi behöver erbjuda ombildning eller möjlighet till ombildning. Att få en mer blandad stadsdel. Vi kommer också jobba med sociala investeringsfond där vi tillsammans med aktörer som kan stärka skolan och ge förutsättningar för att barn och ungdomar får bra fritid och har någonting att göra efter skoltid. Vi ska stärka upp med läxhjälp och vi ska stärka upp med sommarjobb och även jobba med föräldrastöd. Och vi har en riktning på att vi ska jobba även med jobblyft, vilket innebär att vi ska anställa boende i området och satsa på småföretagande och jobba med lokala anpassningar. Och vi ska även se till så att vi får ett riktat folkhälsoarbete, att se till så att vi kan minska de ojämlika skillnaderna i hälsa och göra specifika spjutspetssatsningar inom detta. Nu kan du byta bild, Johan. Tack. Och för att ge lite mer sociala exempel från Bergsjön där jag jobbar så har vi delat in de sociala delarna i 3 olika lyft. Och då har vi bland annat skollyftet, jobblyftet och hälsolyftet. Och jag gav lite exempel på det i den tidigare slicen. Men när det gäller skollyftet så har vi just nu en koncerngemensam satsning i de utsatta områdena som heter Lights On. Vissa kanske även känner igen det utifrån skolan mitt i byn eller skolan som arena. Och det innebär mer konkret att vi vill stärka skolan genom att vi har koordinatorer på plats i våra skolor som ser till att det finns aktiviteter efter och innan skolan börjar. Och att skolan är öppen cirka 12 timmar och att vi ser till att ungdomarna och barnen, eleverna, får möjlighet att ha någonting att göra. Och att samtidigt då stärka sina betyg genom läxhjälp. Och vi på familjebostäder har läxhjälp i form av att vi har anställt 11 stycken läxhjälpare. Och har genom det 40 pass i veckan läxhjälp, både på skolor men också genom föreningar i området. För att vi vet att om det är någonting som vi behöver jobba och stärka så är det att lyfta betygen i områdena. Och vi har jobblyftet som känns väldigt central i den här frågan om att göra en förflyttning. Vi tror väldigt starkt på att vi behöver lyfta och stärka arbetsmarknaden för att få fler personer som är självförsörjande. Så att fler barn kan se sina föräldrar gå till arbetet. Och det ska vi göra genom att under året här så kommer vi starta jobbhubbar i våra särskilt utsatta områden. Så det är en koncerngemensam insats som vi gör. Så lokala hubbar där vi jobbar just med de här frågorna. Både gällande matchning men också genom socialt företagande och ett stöd till området. Sen har vi även en väldigt stor satsning som vi gör just nu och det är att vi tar hand om ferieungdomar.
alltså lovjobb. Så till sommaren nu så kommer vi på familjebostäder i Bergsjön att ta emot 250 ferieungdomar som går i nian och första året på gymnasiet. Och vi kommer att ha olika inriktningar där ungdomarna dels kommer få jobba med fastighetsskötsel, men de kommer också få jobba med demokrati. Det kommer att vara en specifik grupp som jobbar med demokrati. Sen kommer det vara en grupp som jobbar med entreprenörskap. Vi kommer jobba med miljöfråga kopplat till sophantering. Och sen kommer vi också ha aktiviteter i området. Så vi kommer till detta då anställa 16 stycken handledare och 2 stycken samordnare. Vi har även då hälsolyftet där vi då vill stärka folkhälsan. Och det vill vi göra tillsammans med aktörer i området. Så det handlar väldigt mycket om att möjliggöra för andra att framförallt att kunna hålla i aktiviteter inom hälsa. Vi har ett gym som håller på att renoveras som ska bli en mötesplats. Så utifrån det som Johan tidigare pratade om så blir jag väldigt glad utifrån er rapport att jag känner att ja, men vad bra att vi kommer starta en mötesplats med just fokus på hälsofrämjande insatser. Både där vi ska jobba teoretiskt och praktiskt med att tillsammans med hyresgäster utifrån deras behov och önskemål arrangera aktiviteter helt enkelt. Så vi tror helt enkelt på att de sociala insatserna och den här långsiktiga satsningen med stadsdelsutvecklingen tillsammans med superförvaltningens mer statiska, när de går hand i hand, så hoppas vi och tror att vi ska kunna nå målet om att att inte ha några särskilt utsatta områden till 2025. Och det är ett tufft mål. Och vi är fullt medvetna om att det här kommer vi inte klara av på egen hand. Vi behöver docka an med andra aktörer i området. Vi behöver hitta bra samarbeten. Och vi känner att i den här satsningen så har vi fått med oss väldigt många på tåget. Det är många som vill göra den här socioekonomiska förflyttningen. Och därav så är samarbeten och samverkan i dessa frågor, oavsett om det är fysiska insatser, trygghetsarbete eller om det är sociala insatser, så är det fullt möjligt om vi gör det här tillsammans. Och med det sagt så vill jag lämna över till Johan på Tyréns som ska berätta om ett exempel på hur vi tillsammans har jobbat just med måluppfyllelsen för sophantering utan nedskräpning. Ja, tack Johanna. Precis, vi fick i uppdrag att bidra i en liten del av den här superförvaltningen, då nämligen sophantering utan nedskräpning i Bergsjön. Och det här har vi i Bergsjön, det är 2 områden som vi har tittat på. Siriusgatan och Tellusgatan som är centrala Bergsjön. Och det vi har gjort är ju att egentligen titta lite grann, göra en omvärldsanalys, en dokumentstudie. Dels titta lite grann utåt, hur fungerar de här frågorna på liknande områden där man har liknande utmaningar. Också titta lite grann internt på hur man har jobbat sedan tidigare inom familjebostäder med de här frågorna, vad man gör. Det görs mycket bra. Det är mer att det handlar om att det görs lite grann på olika håll och lite olika på olika ställen så att säga. Vi genomförde platsbesök och intervjuade hyresgäster och hade naturligtvis då mycket samtal med personer inom förvaltningen. Och det vi kunde se var ju då bland annat att ja, det är mycket problem med skräpighet och i miljörum och avfallsbehållare, och att det är otroligt mycket resurser som behöver läggas på att städa. Och det är liksom inga små städinsatser vi pratar om. Så att det hyresgäster har också, det blir som en negativ spiral lite grann, att hyresgäster vill inte gärna gå in i miljörummen när de är så stökiga, och då slänger man soporna bara på golvet, öppnar dörren.
Det är också problem med verksamheter som dumpar avfall. Restauranger och byggavfall och till och med från bilverkstäder. Och det kunde vi se att det var ganska tydligt på de miljörummen som var lokaliserade så att det var lätt att komma till med en bil. Så det var väldigt tydligt. Sen så är det ju generellt så att det är i det här området att det är många hyresgäster som delar på miljörummet. Det kunde vara liksom 300 hyresgäster som delar på ett miljörum, vilket gör att det blir trångt och att det, man liksom inte känner något direkt mentalt ägarskap för och att man liksom inte tar hand om det på samma sätt som man skulle kanske göra om det är ett mindre miljörum som man delar på. Det är också ganska slående att det fanns ett antal miljörum då, i hus där det är färre som delar och där har man också mindre problem. Och så var det också då utmaningen med hur man har placerat då. Vi har ju så många olika fraktioner och olika typer av stationer för insamling, så att det gäller också att hur man placerar dem i förhållande till varandra. Att om man liksom inte har det nära inpå så kan det bli så att restavfall hamnar i miljörummen och så. Ja, vi intervjuade hyresgästerna och de var ju stort sett rätt nöjda med hur familjebostäder arbetar med frågorna och väldigt upprörda över de få personer det handlar om som missköter sig, så att säga, och önskar hårdare tag mot dem. Tyckte också att man skulle kunna ha övervakningskameror för att avskräcka. Vi tittade på den målbild som finns, där man pratar om att hyresgästernas restavfall ska minska från 467 till 290 kilo per lägenhet. Och att grovsoporna ska minska från 79 till 29 kilo per lägenhet. Och att kundnöjdheten ska öka upp till minst 90%. Och sen tittade vi då på gapet däremellan, då, den nuvarande situationen och hur man kan ta sig till målbilden. Så det som det kom ut av det här var en nulägesanalys med då en gapanalys. Hur ta sig till målbilden. Där vi gjorde en genomgång av miljörummen, alltså tittade på det här, den fysiska strukturen, utmaningar med hur många som delar på ett miljörum och möjligheter att bygga om och justera. Också checklistor för miljörum där man liksom kunde identifiera en lägsta basnivå, hur allt som handlar om belysning, rent och snyggt, den typen av saker, och sen upp till en premiumnivå där man kan liksom prova sig fram och experimentera mer och också utvärdera vilka typer av nyskapande insatser som kan tänkas fungera. Sen jobbade vi mycket med kommunikation. Det var också tydligt att det fanns inte riktigt någon samlad kommunikationsstrategi för området, utan man kunde hitta olika typer av skyltning på olika ställen och sådär. Det handlar också mycket om kommunikation internt såklart, i och med att man gör lite olika på olika ställen och så, att förbättra samtalet kring det. Och det hela resulterade i en avfallsstrategi som vi tog fram. Ja, det var det lilla jag tänkte presentera. Ja, tack så hemskt mycket Johanna och Johan. Superintressant. Då tänkte jag att vi ska försöka gå över till och ställa lite frågor här och köra lite panel. Och jag tycker det är otroligt intressant det ni alla belyser här. Det här med de här förhållanden som det ser ut i de här områdena som beskriver, och att pandemin egentligen inte kanske tillhör för så jättemycket nytt, och det här är liksom befintliga problem. Men att pandemin faktiskt satt fokus på, kanske satt liksom saker i lite ny dager på något sätt. Så jag skulle, min första fråga till alla er egentligen, vi kan börja med Johan som ändå hade det fokuset liksom. Alltså på vilket sätt har pandemin förändrat förståelsen av livsvillkoren i bostadsområden? Är det några nya
Du pratade delvis om det, men är det några nya liksom, insikter som man, som man inte hade förut som det här har medfört så att säga? Ja, alltså jag skulle väl vilja säga att det är framförallt alla kriser är ju så utmanar och ofta sorgliga och mer så är det ju också möjligheter. Och jag tycker det som verkligen har stärkts under pandemin och som jag hoppas att vi kan förstärka här, det är ju alltså den enorma betydelsen av lokal samverkan. Alltså det här är ingenting som man kan lösa själv, utan det krävs att man samverkar i frågor. Och det är också, har ju inte alltid tidigt varit speciellt naturligt, så att säga, varken för civilsamhället kanske, att så att säga titta bortom sitt egna och det offentliga har haft sin roll och haft kanske svårt att ta in civilsamhället och näringslivet har haft sitt. Och där verkligen se den jättepotentialen som finns innan man går ihop och samverka. Jag tror att det är den absolut viktigaste faktorn som man såklart visste innan, men som har stärkts under pandemin och som vi har så väldigt många jättefina exempel på hur viktigt det är. Så att jag skulle vilja säga just den lokala samverkan är det som är det som vi tycker är absolut viktigast. Och sen är det klart att de livsvillkoren, de hade vi ju väldigt mycket kunskap av innan, och jag tror att vi har kunnat bidra till att just kunskap har ökat. Det har funnits en hel del missuppfattningar. Ni var ju inne på det här också, Johanna och Johan, alltså föreställningar om varför det ser ut på det ena eller andra sättet. Och jag tror att det har också vi kunnat bidra till att det finns en mer nyanserad bild av hur utmaningarna ter sig. Och Johanna då, om man nu ska lyfta ut samverkan, vilket du också tryckte på ganska mycket i ert arbete. Alltså vilken typ av samverkan är den viktigaste? Om du skulle lyfta upp några exempel på där det är de viktigaste aktörerna som behöver samverka och vilken form. Om du skulle lyfta upp någonting. Det är nog svårt egentligen att säga en aktör, men jag tror att man behöver en samverkan. En generell samverkan överlag, att hitta bra former för samverkan, vilket inte alltid är enkelt, men dels är det ju viktigt med den lokala förankringen med civilsamhället och föreningar och inte minst med boende, att man liksom skapar möjligheter till att faktiskt lyssna in och förstå vad är det de boende behöver eller vad är det de boende efterfrågar och så vidare. Och utifrån detta så behöver man nog hitta samverkansformer även där, tror jag. Men annars så i våra fall så handlar det ju väldigt viktigt om att ha bra samverkan med polisen, med skolan, med kommunen. Så det är svårt att säga specifikt en aktör som är extra viktig. Och andra fastighetsägare såklart som också är jätteviktiga i den här frågan. För vi som kommunala bostadsbolag, oavsett hur mycket vi jobbar med exempelvis superförvaltning eller de sociala insatserna, om inte de övriga fastighetsägarna eller andra aktörer gör det, så blir det väldigt svårt att lyckas. Och vilka ser ni som kanske de största utmaningarna för att skapa den här samverkan? Johan, har du några tankar kring det? Alltså vilka finns det svårigheter i det här att skapa samverkan? Ja, men precis det som Johanna är inne på också, det är ju, ja, men det är just att hitta formerna för det, forum för det. Alltså det finns ju många exempel på samverkansgrupper där man liksom inte får till så mycket verkstad. Där det är mer att man ses och checkar av saker och det liksom inte blir så konkret. Och det gäller väl att hitta de former där det blir, där man har mandat och där alltså olika verksamheter finns representerade, men också har mandat att ta beslut om vad som ska göras utifrån sin egen verksamhet eller så. Absolut. Intressant. En detaljfråga här till Johan, du som berättade om avfallshanteringen, och du Johanna pratade om ni hade som strategi både avfall och klotter. Lite grann, alltså hur kopplar det an till just det här hur man stärker den här socioekonomiska situationen? Kan du inte berätta lite grann hur kopplingen ser ut där? Liksom att man satsar just på de här bitarna? Men sophantering och klotter, lite som jag sa där, det är också någonting som påverkar den upplevda tryggheten. Så är det ett område som är väldigt nedskräpt
så är känslan oftast att det känns lite mer otryggt. Och det påverkar också hur personer som bor i området, hur de ser på sitt område, hur attraktivt området är och så vidare. Och sen så kan man ju se också stora, man kan se stora likheter med att i socialt utsatta områden där man har en minskad tillit till samhället och en minskad tillit till grannar och de som bor i området, så har man inte lika stark koppling till att man faktiskt kanske bryr sig eller att man, ja, att man tar hand om området på samma sätt. Så att mycket går ju hand i hand, därav liksom de sociala och de mer fysiska insatserna behöver göras parallellt. Ja, för det där tycker jag är väldigt intressant, just det du sa sist nu, att den här kopplingen som kanske inte är intuitiv man tänker på, att det finns en sån tydlig koppling mellan det fysiska planeringen och de här socioekonomiska bitarna. Så det är oerhört intressant att se att ni belyser den kopplingen, tycker jag. Men jag tänker lite grann det här med, om man tittar på liksom samhällsbyggnad i stort och liksom både nya områden och befintliga områden. Alltså, är det någonting man kan lära sig av det ni har pratat om här idag? Alltså, vilka råd kan man ge när man jobbar med liksom stadsutveckling och samhällsutveckling i stort, samhällsbyggande? Alltså, hur kan man liksom få in det här i den fysiska planeringen på ett tydligare sätt som liksom överallt där man planerar samhällsbyggande helt enkelt då? Johan, är det någonting man kan liksom ta med sig, de här erfarenheterna och kunskapen vi liksom har trots allt? Menar du mig, Per? Ja, yes. Ja. Jag krånglade till det med mitt efternamn där. Ja, det är så lika. Exakt. Nej, men alltså, hur det här fysiskt ska gå till, det vet ju många av er som lyssnar och ni andra säkert mycket bättre. Men att tänka in fysiska mötesplatser, det är av stor betydelse. Och mötesplatser som är tillgängliga och som lokalbor och civilsamhället har access till och kan fylla med innehåll. Jag tror det är jätteviktigt för oss. För det är en förutsättning för att kunna också bedriva uthållig och långsiktig verksamhet. Att det finns en fysisk plats att gå till. Man kan göra mycket och man kan göra mycket utomhus, har ju min pandemin visat. Men att det finns fysiska platser. Sen vet vi hur viktigt det är med de insatserna. Alltså det är också, tänker jag här, fint med det som framtiden gör nu med sin superförvaltning. Alltså det som ni är bäst på, det vill säga skapa tryggheten inom ramen för hur det ser ut i området, hur man har tänkt in, hur säkert det är och allt det här med belysning. Det vet vi är otroligt viktigt. Sen är inte vi bäst på att göra det, men det är en förutsättning för att vi också kan bedriva vår verksamhet. Alltså att de här två bitarna samspelar. Att en trygg fysisk miljö är en förutsättning också för oss att kunna bedriva bra social verksamhet. Så att fysiska mötesplatser och hur viktig den så att säga, lite hårdare så att säga, superförvaltningen är för att kunna ge förutsättning för de mjukare sociala insatserna som vi gör. Mm. Jag frågar en sak där. Jag tänkte på det, Johan, med det du sa. Att det, har du något, alltså för, när vi jobbar med liksom, fysisk planering så är det ju, vi är ju alltid ett vägande av oerhört många värden liksom, som ska få plats. Så har du något bra tips på hur man kan argumentera för det här med liksom, öppna ytor och mötesplatser? Eller fysiska, om det nu är fysiska mötesplatser inomhus. Sådär. Hur kan man motivera det i, liksom, en plan, i en plan som ska gå ihop rent ekonomiskt och man liksom, behöver fylla med tillräckligt många bostäder för att det ska gå runt och så? Ja, alltså jag skulle väl kanske tänka mig så här, om man också tar den här ansatsen att det är framförallt de som bor i områdena som är del av lösningen. Alltså och det vittnar ni också om. Alltså det är ju de lokalborna som i första hand drabbas av det som inte fungerar och som är de som är i första hand är liksom arga över skadegörelse. Det är de som känner sig otrygga och det är de som bor i områdena som sitter på lösningen. Då behövs ju en plats för att det ska kunna kanaliseras och kunna bli verklighet. Så att jag tror att det är väl det starkaste argumentet. Finns det en plats där människorna lokalt aktivt kan bidra till att förbättra förutsättningar i området ihop med de som sen kanske framförallt det är fastigheterna, så skulle jag argumentera från det hållet. Finns inte den platsen så får man inte ut den kraften som finns i lokalsamhället.
Ja, det är bra. Vi har en till fråga här i chatten kopplat till det. Från Olle Hansson. Han undrar, Röda Korset nämnde betydelsen av fysiska mötesplatser. Hur ser en bra mötesplats ut? Ja, lättillgänglig och öppen för alla, för att göra det väldigt enkelt. Och sen har ju vi också en del då kring en säker mötesplats, alltså där vi också tittar på hur. Men jag är nog inte bäst på, så att säga, kanske sen lite mer i detalj beskriva. Men en viktig och bra mötesplats för oss är att den är lättillgänglig och att den är öppen för alla och att den känns trygg att vara i, oavsett tid på dygnet. Om det är ett tillräckligt tydligt svar. Mm, yeah. Jag kan ge som ett exempel. Vi har precis i Bergsjön börjat med något som heter Bergsjön möts. Det är en mötesplats och det är ett mingelcafé som vi har en gång i månaden. Så den är ju inte öppet varje dag, men det är i vårt centrum i Bergsjön. Där vi som ett initiativ från en förening i området har tagit initiativet. Just utifrån att man hade väldigt mycket frågor, både till polis men också till socialförvaltningen. Och då ville vi öppna upp för att bjuda in aktörer. Inte något tema, utan vi bara träffas där i centrumet och så får hyresgäster och boende komma dit och ställa frågor till oss. Och vi har kört det 2 gånger nu och det har varit otroligt populärt. Det har kommit väldigt mycket människor och väldigt mycket bra frågor. Och det har känts som en väldigt positiv sak som vi vill fortsätta att utveckla. Just utifrån att vara en mötesplats där människor kan träffas. Och jag tror också vikten av att ha mötesplatser där man träffas både över generationsgränser men också beblandas med andra etniciteter, så att man kan också bryta de här förutfattade meningarna man kanske har om varandra, och man lär känna sina grannar, man lär känna de som bor i området, och att man får möjligheten att faktiskt se att vi är så lika som vi faktiskt är. Så jag tror att det är superviktigt. Ja, och jag tänker att det är väl så man skapar tryggheten. Det är väl det mest effektiva sättet att få trygghet, att skapa de här relationerna i närområdet. Det är otroligt viktigt, tänker jag. Men jag funderar på, ni var inne lite grann allihopa på det här med krisberedskap. Det är ju en väldigt aktuell diskussion i samhället i stort nu utifrån både pandemin och det liksom omvärldsläge med Ukraina-krisen och så. Ni lyfter det här med socioekonomiska aspekter av krisberedskapen. Kan ni utveckla lite grann vad det i praktiken skulle kunna innebära? För många tänker nog väldigt mycket på det fysiska och det mer liksom, de materiella bitarna där. Johan, kan du säga någonting om det? Ja, men till början kan man ju säga för oss då, väldigt enkelt det, att kunna agera i krisberedskap bygger på lokal närvaro. Det är det första. Det vill säga, vi är ju väldigt upptagna av, som en av de större mer etablerade civilsamhällesorganisationerna som historiskt har haft låg närvaro i socioekonomiskt utsatta områden. Ja, då kan man inte heller agera. Alltså har man ingen närvaro kan man inte agera. Så det är liksom steg ett, att man behöver vara närvarande. Och det gäller ju inte bara oss, utan det gäller ju övrigt samhället också. Mm. Alltså har det offentliga tagit sig tillbaka, finns inte ett starkt näringsliv på plats, då försämras möjligheterna att även kunna agera i kriser starkt, kraftfullt. Så det är det viktigaste. Och att den här närvaron bygger på personer som bor i områdena. För idag har man sämre möjligheter att skydda sig och agera i kriser. Jag hade ju det som ett exempel här just i pandemin då, hur olika hårt den slog på grund av de förutsättningar som då fanns i socioekonomiskt utsatta områden. Väldigt många av de personerna som borde ha i hög förmåga att bidra till att också ställa om från vara till kris, som vi säger. Så vi är ju väldigt upptagna av att med ingång i krisberedskap stärka förmågan att agera i kris. Och det kan vara lokala, det behöver inte vara en stor pandemi, det kan vara lokala händelser som man ska kunna känna sig trygg i att agera på, så att man också på det sättet stärker egenmakten. Och det gäller alla områden, inte bara socioekonomiskt utsatta områden, utan det gäller oss alla. En känsla av och en kunskap och en förmåga att kunna agera på lokala kriser och på mer större omfattande kriser är viktigt. Och då krävs lokal närvaro och lokal kunskap. Och det är det vi stärker med våra frivilliga på plats.
Johanna, har du något inspel på samma fråga? Nej, jag kan bara hålla med. Mm. Jag tänker att det är också viktigt att man vågar tänka nytt och vågar ställa om. Mm. Och det, visst, det, vi hade pandemin, eller har väl egentligen fortfarande pandemin, och hade den i 2 år. Och att vi successivt insåg att ja, vi behöver inte kanske ta bort våra aktiviteter eller våra insatser fullt ut, utan vi behöver bara tänka om, men fortfarande ta plats i det offentliga rummet, och som du säger, Johan, att faktiskt synas, att visa att vi finns där, och att lyssna, och att också ta del av de boendes, deras tankar och idéer, för att vi behöver anpassa det, och därför behöver vi göra det tillsammans med dem. Så tänker jag viktigt. Men får jag fråga, har ert arbete förändrats någonting med avseende just på pandemin? Har ni behövt göra nu, givetvis har ni utifrån de regler och så, men jag tänker, har ni tagit erfarenheter utifrån på samma sätt som Johan berättade, så att ni har gjort någonting på något annat sätt nu eller nu så? Ja, det finns nog flera exempel där man insett att det här är mer effektivt att arbeta. Både internt, alltså gällande hur man jobbar mer digitalt och så vidare. Men jämt emot våra hyresgäster så tror jag att man kanske hade en tanke om att, att våra hyresgäster inte var så digitala, tror jag. Men man har insett att många är väldigt digitala. Mm. Så att idag jobbar vi mer digitalt på ett helt annat sätt. Våra digitala nyhetsbrev exempelvis, de går ut, och det är väl en 65% som kan faktiskt gå in och klicka på dem. Och det förväntade vi nog oss inte från början. Mm. Och många insatser som vi har gjort tillsammans med andra aktörer, så har det varit väldigt bra uppslutning på digitala träffar och så vidare. Kanske mer än vad det hade varit fysiskt, då man ibland känner att det är ganska bra att vara anonym och kunna vara det i vissa sammanhang. Mm. Så att vi har lärt oss, men framförallt tror jag vi har lärt oss att mötet med människor, att hur viktigt det är, och att vi har fått tillbaka väldigt positiv respons när vi kommer ut igen. Vi hade en kaffevagn exempelvis som vi satte ut på Rymdtorget i Bergsjön, nästan precis när man släppte lite på restriktionerna, och att vi inom koncernen då fick komma ut och träffa hyresgäster. Mm. Och där var vi ute nästan varje dag i, jag tror, inte 2 månader men 1,5, för att bjuda på kaffe, säga hej, vi finns här, och lyssna på hyresgästerna. Och det tror jag har varit väldigt viktigt. Vi har fått en till fråga här i chatten. Ska vi ta den? Yes. Linnea Bergman säger tack för spännande samtal. Johanna lyfter bland annat jobblyftinsatser och satsning på att erbjuda ungdomar i området feriejobb. Det är givetvis positivt för individernas egen makt, men finns det också bevis för att det finns fördelar med att boende i området också tar hand om området? Kan det skapa ringar på vattnet, stärka positiva normer bland andra i området när det gäller nedskräpning exempelvis? Det är väl mer en upplevd känsla av att vi faktiskt har området är finare under sommaren. Inte bara att vi har fler händer som faktiskt plockar skräp och gör i ordning det fint. Men det är väl så att du slänger inte godispappret på marken om du vet att imorgon så är det jag som får ta upp det, eller någon av mina kompisar. Och likadant när det gäller klotter och så vidare. Så att det har vi ju ändå sett skillnad på, att området är finare. Och sen hoppas vi kunna göra ytterligare en förbättring eller förändring det här året, när vi ska ha de här grupperna som jobbar med miljö. Så att vi kommer att anställa en handledare som har ett intresse av att driva de här frågorna kopplat då till beteende exempelvis. Så då får vi se om vi kan se en ytterligare en förändring. Men ja. Jag kan bara nämna det att det finns ju också forskning som bevisar det, så att säga. Alltså som visar på att har man lokal kraft som tar hand om området, så ger det ringar på vattnet. I princip så, den typen av forskning, liknande i alla fall, finns det. Så att det tror jag man kan hitta. Mm. Och vi har ju
boende från området som är anställda för att hjälpa till att hålla det fint och rent i området. Och de har också en lokala kunskaper som vi också behöver ta del av, som har blivit väldigt värdefullt i det arbetet. Superbra. Hörrni, vi ska börja och runda av lite. Jag tänkte ge er någon minut var och skicka med oss åhörare de saker ni tycker är viktigast. Om ni väljer ut några stycken, säg tre eller önskat antal, medskick vad ni tycker är viktigast att lyfta fram kopplat till den här frågeställningen med utsatta områden och den här socioekonomiska utsattheten. Vad är de viktiga sakerna som vi ska ta med oss, som vi vill se mer av i framtiden, som vill tipsa också andra områden, samma situation, och hur man kan jobba? Vi kan börja med Johan då. Ja, jag fick på det. Det jag tar med mig i alla fall så här från det Johan har berättat kopplat till det jag jobbar med är ju just att det är väldigt intressant att ni har sett sånt, så tydligt att det saknas eller att det finns en brist på fysiska mötesplatser. Jag jobbar med social hållbarhet och det är mycket liksom koppling till demokrati inom fysisk planering. Och det blir ju väldigt tydligt då att så här, det verkar saknas, eller man har inte de bästa förutsättningarna eller kanske inte koll på vilka förutsättningar man har för att utveckla föreningsliv och demokratiska strukturer så, i de här områdena. Så det är ju väldigt intressant och någonting att ta med sig på hur man då kan argumentera för det i planeringen framåt. Känns ju väldigt viktigt. Generellt så skulle jag vilja skicka med, apropå det vi gjorde i Bergsjön och så. Ja, vi är ju generellt ganska dåliga på att utvärdera insatser. Så det är ju någonting som man alltid kan skicka med, att utvärdera mer. Ta reda på vad det är som ger effekt och varför. Och så att man kan ta det med sig i det fortsatta arbetet. Tack Johan. Johanna? Ja, jag tänkte lite på det som du också var inne på, Johan. Det här med långsiktighet. Och det tror jag är avgörande för att göra förändringar i våra utsatta och utvecklingsområden generellt. Att man inte bara tänker projektform och duttar insatser, utan att man faktiskt gör det med en känsla av långsiktighet, för att många boende i våra områden är som sagt projekttrötta. Många kommer dit och vill göra insatser och sen försvinner man. Så har man gett en förhoppning om en förändring som sen inte faktiskt går att genomföra. Så att långsiktighet tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Och att man liksom har en tydlig strategi i vart det faktiskt är man vill och vad man vill kunna genomföra. Och utvärdera det utifrån du sa, Johan, det tycker jag är väldigt, väldigt viktigt. Och sen tänker jag också den lokala anpassningen, att insatser, exempelvis superförvaltningen, den är generell över de utsatta områdena, men man behöver också tänka lokalt. Och därav så är det så viktigt att man också får in de boendes perspektiv, att man lyssnar mycket på dem, att man hittar forum där man får träffa dem och utveckla området tillsammans med de boende i området. Jättetack Johanna. Och då avslutar vi med Johan. Ja, nej, men vi har ju i de tre som vi tycker är viktiga är ju en del av vårt arbetssätt. Och ni var inne lite grann på det, men lite kort då, alltså den samverkan har vi pratat mycket om och vikten av det. Att det bygger på, i vårt fall då, våra lokala frivilliga och också de rösterna får höras idag indirekt genom vår rapport, men så att de kommer in i den här typen av panelsamtal. Nu sitter vi här och kanske inte fullt ut representativ för boende i områdena, att vi är noga med tillsammans att också de personerna kommer in i, så att säga, i de sammanhangen och deltar direkt i samtal. Men att det kraften finns i lokalboende. Och sen bara ytterligare en liten dimension på långsiktigheten, för det här hänger ihop med finansiering.
Vi ser nu igen, nu har vi igen en kris. Nu finns det mycket pengar för väldigt kortsiktiga insatser. Det är svårt att få pengar för långsiktiga insatser. Och väldigt mycket finansiering som kommer är förknippat med att man gärna vill se något nytt. Man vill se så att säga någonting som är lätt att kommunicera. Det är svårt att få finansiering för någonting som är etablerat, välfungerande verksamhet och få det finansierat långsiktigt. Och här finns det väldigt många fina exempel. Det finns också en utmaning i så att säga, nu är vi också väldigt intresserade av och jobbar mycket ihop med RISE kring effektmätning. Men den styrda finansieringen är ju också väldigt begränsad. Och nu har vi spännande samtal med framtiden, hur vi kan hitta varandra i detta. Och vi har det här stiftelse Momentum som jag nämnde nere i Malmö. Alltså där man har gått ihop ett kommunalt fastighetsbolag och ett privat fastighetsbolag. Och sen har man samverkat med civilsamhället där man utgår ifrån det som redan fungerar och hur man långsiktigt kan finansiera det med mindre krav så att säga på rapportering. För vi som en stor etablerad organisation, vi kan ju möta väldigt mycket av rapporteringskraven. Men mindre civilsamhällesorganisationer har ju överhuvudtaget inte muskel eller kraften att rapportera på finansiering. Alltså att lita på, tillit till att civilsamhället lokalt bidrar med mycket och att det måste ske i långsiktig finansiering. För den här korta finansieringen kring korta uppgångna projekt, den är förödande i den här typen av förändringar. Utan här vill jag bara inom ram för samverkan välja lyfta betydelsen av långsiktig finansiering. För frivilliginsatsen i sig, den är ju gratis. Den är ingen som är frivillig. Men att koordinera den och hålla ihop nätverk lokalt, det kostar pengar. Så krasst är det. Så att långsiktighet i samverkan med kopplad långsiktig finansiering, det är otroligt viktigt. Och har du någon tanke kring just den finansieringen? Hur ska man, vilka vägar framåt kan man se där är möjliga? Ja, vi hade ju haft idag ett sån dragning kring sociala obligationer som är ett sätt att se på det till exempel. Men vi har också det som jag lyfte i IOP, alltså idéburet offentligt partnerskap där offentliga och civilsamhället kan gå samman i ett partnerskap med finansiering från båda hållen för att gemensamt möta problem. Så det finns ju ett antal verktyg i detta. Men det är också, tror jag, väldigt mycket handlar också bara kring insikten. Alltså att det är jättefint med korta, klassiska, kommunicerbara insatser. Men om man vill verkligen göra nytta så är det långsiktiga i finansieringen är det som är nyckeln. Ja, men superintressant. Och bara en tanke kring det du säger nu är det du själv sa där med mätbarheten skulle kunna vara, för det uppenbarligen skapas det ju samhällsvärden här i det här arbetet. Och kan vi mäta det så kan vi också kanske locka till oss pengar och investeringar i det här. Så mätbarheten med indikatorer och hur man kan mäta tror jag är, som är också nyckeln för som sociala obligationer och liknande, är ju förmodligen vägen framåt för att kunna locka investeringsviljan. Liksom. Så det är superintressant det där. Men tack så hemskt mycket allihopa. Jag tänker mig bara två ord tänker jag som liksom lite... liksom tematiska för att summera allt ni har sagt där. Jag tänker just det här med tillitsfrågan känns som att alltså det här bygger väldigt mycket. Allt det ni säger och det som för att skapa förutsättningar är ju tilliten och relationerna tänker jag. Det har ni allihopa pratat om. Relationer och tillit och de här lokala bitarna är en förutsättning för att vi ska kunna liksom utveckla det på ett positivt sätt på något sätt. Och det gäller ju, det är inte unikt för det här, utan det är så vi människor fungerar och det är så gäller det alla bostadsområden och i samhället i stort att skapa tillit. Men i de här områdena så kanske tillitsfrågan blir extra viktig just för att man har tilliten ganska låg i grunden, tänker jag. Så och alla de här sakerna ni har pratat om leder ju till ökad tillit och närmare relationer mellan människor och det skapar tillit. Så supertack för idag hörni. Jag tycker att det var en otroligt intressant diskussion och tack för jättefina prestationer. Och fast vi nu fick lite manfall här i seminariet tycker jag att vi ändå haft en väldigt intressanta perspektiv på den här frågeställningen helt enkelt. Så tack så hemskt mycket till alla presentatörer och tack för alla ni alla åhörare som har varit här och lyssnat idag. Så kommer vi med nya frukostseminarier här senare under året från Samhällsbyggarna. Tack så mycket för idag. Tack. Stort tack. Hej. Hej då.